Ja, nu är vi på kanalotten. Där jag ju hackade vårkorn, om ni kommer ihåg. Jag visar väl när jag körde på den andra biten också kanske. Kommer inte ihåg det. Men vi har sått här idag. Eller haft maskinstation till oss sått. Vi har sått västvoldiskt rajgräs tillsammans med den vanliga fröblandningen där, Kalmarsund Öland heter den. Med lite lucern och rödklöver och lite hundäxing också här för mig. Tillsammans med det här. Och det här rajgräset, det kan växa upp här. Ifall det bara kommer regn så växer det rätt så kvickt här på ett par veckor. Så vi hoppas på att kunna ta en skörd här i månadsskiftet där. Senast månadsskiftet oktober-november där. Är bara förhållandena rätt så skulle det inte vara något problem. Och majsen den växer ju fortfarande. Den är fortfarande grön, jag vet inte om ni ser den där borta. Det är flera som har hackat sin majs redan. Vi har inte gjort det. Och vi har haft svämtunnan kört här sedan halv åtta i morse. Nu är han väl färdig, men som ni ser han har lagt på vallarna. Ni ser rännerna här han har kört med rampen. Så alla vallarna har fått sväm också, så det är jättebra. Och startmotorn till 585 i förra videon, den har jag inte gjort så mycket med. Jag försökte plocka bort solenoiden på tröskan. För det är samma solenoid. Men en av skruvarna vill inte lossna där. Och i och med att jag måste ringvälta så bråkar jag inte med det. Utan jag kör ut och fixar detta istället. Så det här är ju första biten jag ringvältar. Jag är inne på andra varvet. Och jag har hållit på i två timmar tror jag. En och en halv i alla fall. Och det här är ju andra skopan. Med sten. Men i och med att det är insått nu direkt här. I och med att det gick ut så. Det vi sådde i vårkornet. Så måste vi plocka precis stenfritt här. För i år ska vi inte ha massa sönderkörningar på maskinerna. Enda nackdelen just nu är att det är så jäkla massa gödsel på stenarna. Vi sådde ju direkt i stubben här. Och då sa vi ju till att sprida ut gödsel innan de sådde. Så det är rätt så mycket gödsel på stenarna här. Ibland när man tar tag i dem. Men jag är ju inte rädd för gödsel. Ja, ja. Nej, så det är vad som händer här nu. Det är en chansning. Gräsfröet klarar sig ju. Det vanliga, det övervintrar ju. Så det hoppas vi på ska bli bra till nästa år. Och det kan komma igång rätt så fint det också här i höst. Ifall det bara kommer regn. Och nu räknar de ju med att få att det ska komma en 25 mm eller någonting på två dagar här. Torsdag, fredag tror jag. Eller fredag, lördag menar jag. Vi ska kolla här. På mobilen. För att få ut appen. Så att jag ska väl ha ut lite ljudning också. Troligtvis. Ska försöka hinna med det imorgon. Ska vi se. Ja, här står det att det ska komma 0,6 mm imorgon. Och sen 19 på fredag. Och 0,6 på lördag. Men det vet vi ju alla. Det kan ju ändra sig. Det kan det ju. Men när det ligger så pass nära så brukar det inte ändra sig så mycket. Ja, ja. Nej, bara en kort video här vad som försiggår på gården. Klockan är ju 7 här. Ska fortsätta ringvälta en stund. Jag vet att de har mat på väg. Eller nästan färdig där hemma. Så att jag kör en liten stund till. Det tar längre tid än vad jag trodde det här. Jag trodde jag skulle hinna med bägge bitarna idag. Och det här är ju första biten så att det är väl också den här som är minst sten på. Så vi får se hur det blir. Men prenumerera inte,
Gör gärna det. Gillar ni videon? Ge tumme upp. Dela gärna videon på sociala medier. Så sprids kanalen. Och sen får ni inte glömma att klicka på den där ringklockan där ju. Så att ni får notifikationer. Och är det någonting ni undrar eller bara frågor helt enkelt, bara skicka iväg en kommentar så försöker jag svara så fort jag kan. Det var allt för den här gången hörni. Ses vi nästa gång. Hej.